Det här är pinsamt ibland. Det får man bjuda på. Kommer tåget. Åh, jag höll på att bli överkörd. Ja, det var lite bra där. Tappa B. Nej, snyggt han, men... Åh, oh, lite mörkt. Oh. Ja, man, sluta, jag hade hittat en gubbe där. Men jag sprang ju runt där, runt huset där innan du sköt i ryggen. Ja, det var du som sköt på honom. Ja. Snyggt där då. Tack. Ett jävla Ironsight, jävla tjockt så det. Ah ja, nu försöker bara oss andra obvious. Det är många där inne. Det är många där inne. Nej! Till bakom. Nej! Åh, vad de spånar! Nej, men åh, det är inga jävla... Jävlar vad alla spånar där. Paratus! T4! Jag var tvungen! Åh! Var det ingen som sa att det inte var tillåtet? Vad fan? Var du? Nej! Depp! Snyggt placerat! Snyggt placerat! Var du en halv millisekund snabbare än mig? Ja då. Fan, jag fick en jävla skylten rätt. Jag såg inte när du kom, Go. Nej, jag misstänkte det. Du sprang vidare ju. Ja. Jag fick skylten mitt, precis mitt där du klev ut. Skylten för C-flaggan. Aj! Oh shit! Får vi använda kniven nu helt plötsligt? Ja, eller fick vi... Det, vänta nu, så vi nått noll så vi väl, men kanske... Nej, kniv måste vara tillåt. Ja, det var nog ja, så, ja. Varför håller vi på att dansa runt som vi gör då, istället för att bara... Ja, du kan ju prova! Ja. Dansar vi runt lika mycket ändå? Klockrent! Now control objective alpha. Whoa! Say it! Ooh! Come on, Donald, for helvete! Hello? Det var ju irriterande. Varför vapen 338 recon? Då måste du ha spelat vansinnigt mycket. Ja, det är inte en gay sniper. Ja, gay.
Oh, man blev snyggt! Bara slängde iväg ett skott ifrån höften, bara träffa mig. Akta min granat, fan! Oj, nu har vi har vi andra inne här. Ja, jag vet. Kryddhåll, det är massa folk som är inne. Ja, vi får köra, på som myr ändå. Ah, jag är tvungen att ladda om. Jag hoppas så nära jag kan där så går inte utan. Vi kan ju upplysa dem om att det är sån, här grej. Nej. Jag fick en sån kill i alla fall. Japp. En 334. Nej men, åh då! Kryddhållger har ju fattat i alla fall, fast han kör med sikte. Tack och lov. Fan, jag hade slått ihjäl det där. Fan, jag bara dör av honom. Åh, han goobar, jag kör ju inte sniper i alla fall. Nej, nu har de nog... Vilken bra sikte. Guys, we have lost objective alpha. Snyggt. Kill in action blev det där stället. Ja, det var jag då? Jag sköt på en gasoltur, det var inte meningen. Ja, jag styrar en dog. Tack, Stefan. Det får man göra, så skjuta på gasoltur, det gör inget. Ja, men kanske du... Får man skjuta på gasoltur, för riktigt? Ja, för riktigt. Ja, men vad? Vad är man riktigt? Står du sjukt på dig i hälsa? Helt magiskt. Du skjuter mig i halsen, jag skjuter dig i huvudet. Ja, det är avgjort. Nu har jag flytt. Ringer på mig om jag skjuter. Asså är han support, nej, det är snyggt. Sabbar allt. Slår fram. Här med. Åh, jag bara kickar och... Åh, ja, snyggt. Nu är det fullt på kärskistrummet, det är massa... Har ju fått inne på söder, det var lyckligt, för det, va? Liksom. Ja, vi kan inte... Vi har inte några skrivna regler. Nej. Nej. I så fall får vi nog flytta över på en privat server om vi ska fortsätta. Ja. Nej. Det var kul så länge det var. Jätteroligt så länge det var. Jag tänker fortsätta, ja. Ja, jag med. Ja, men då... Massa frans. Ja, det är inte på samma kille på prickhandeln. Men säg alltså, det är ju inte ont att fråga det som de kan göra det vi vill, men det måste ju inte. Övervåningen. Han måste ju tycka att det är fantastiskt enkelt. Eller hur? Åh, easy kill så. Övervåningen. Ja, där var han, men fan vilket folk det var. Men det fick jag... spotting rifle. Ja, det var lite annorlunda. Ja, han står kille. I järnvägsvagnen i mitten vid A där. Stucci, han tog mig med ett... Satt... ABS. Yeah. Och så bara vände man mot sköt och där stod Donald.
egentligen någon mening. Antagligen inte. Utan fattar de inte vad du menar, det skrivs vis i engelska. Mm, antagligen inte. Men fransmannen har förmåga att förstå engelska överhuvudtaget. Han kommer ner och burst, jag kollar. You've been promoted. Are you on yet? There we are. That wall did be nice. Listen up, Lieutenant Charlie has just been lost. Spotta dem! Använd Q så vi ser dem. Vad tråkigt det är när man möter dem med. User disconnected from your channel. Ja. Då ska jag byta. Vilka GNG. Vad roligt. Nej! Shit. Jag har aldrig gjort så tidigare mot dig, men sen du började göra så på mig i det här spelet. Jag har aldrig gjort så på dig. Ja, 600 knivar, 2 brott fram på TV. Ja, så möter man med en snart sluten och det är inte riktigt jävla roligt när man möter samma gubbe hela tiden med automatvapen. Han tycker det är sett bra. Ja, men det är sånt han kan gå hem och skryta för sina polar och sen hur duktig han är. We now have control of objective Bravo. Han dör ju. Aj! Vadå? Alltså det blir ju ännu större hån när man lyckas döda dem. Mm. Varför är det? Ja. Vad springer du för helt där för? Ja, vi har blöd ju som stuckit. Ja, men man ser att servern, det kommer ju in folk bara vi är folk på dem. Och det jag menar, det är lite synd om inte... Tåget. Eller vad säger du, Donny? Ja, det var Sverige. Ja, jag kommer att... Jag sa det att... Behöver vi inte vårda servrarna så blir vi av med dem nu. Eller hur? En sponsrad och sen så har vi en... Vi har lagt ihop det. Ja, vi har två sponsrar och två har lagt ihop det. Ja, åh, oh, vad roligt! Ja, det är rätt bra att ha sig. Oj, jag har snitt 2 man. Jag har 22 10, hur fan gick det till? kan du ha varit närmare? Nej! Nej, nu är det med jävla... Gud, tål det för. Jag ser sent i alla fall. Ja, det är det va. Han blev ju den när de kom in mitt. Nu tycker jag det låter lite bitter. Herregud. Ja, jävlar vad jämt det var. Ja, gud vad tråkigt att de kom in med sina automatvapen. Glöm inte att stoppa på. Vi ser vad de är. Har ingen salit på. Det är lätt behagligare kan man väl säga, va? SR61 blåste jag upp nu. Var det nog kul? Åh, oh, vad snyggt husen. Oj, vad snyggt igen. Tack, vem det nu än var. Och så han, hur får Pokémon? Krydd Holger.
igen. Esa, varför kommer inte du på LAN-et? Ja, det är en bra fråga. När är det? I helgen. Ja, nej, då finns det ju en förklaring i och för sig. Okej. Okay. Men den första förklaringen är väl att jag inte hade riktigt koll på läget. Det är ju tragiskt. Ja, det är det ju. Det är tragiskt. Var är ni någonstans? Borås. Borås. Ja, det är ju nästan Borås. Ja. Yeah! Oh, stor kryddholger fast att han hade automatvapen. Jag går upp omkring. Det är alltid kul. Var bor du för någonstans, Esa? Eksjö. Ja, det är nästan. Nästgård. Ja, det. 15 mil eller något. Nej, 10 kanske bara. Ja, men du skojar med mig, Esa. Nej. Jag satt där. Precis bredvid mig, jag satt på pannan. Jag rör på pannan. Ja, tusen tack för mig, så säger jag. Nu är tusen lagligt trött på att få ta snack igenom. Det är det. Där var det bara. Nej, brorsan. Brorsan. Vadå han? Fegis. Nej, men du så... Alla andra glider ju fan runt med den här. Inte alla andra. Nej, men hälften. Vi med hår på bröstet gör inte det. Men jag har ingenting på måste. Nej, inte jag heller. Knivad jag blivit så är det väl rakat det. Jag fick en bössa. Ännu mer bössor. Sådär ja, prenumerera gärna och dela gärna videon så ses vi nästa gång. Hej! Snyggt. Där har du! Snyggt! Ah, jo! Ja, fantastiskt!